Hej Hejsan! Idag ska jag visa hur man tar en bild och gör om den till delvis svartvit, delvis färg. Vi börjar med att öppna vår bild. Och I det här fallet så vill jag att bilen ska vara i färg och bakgrunden ska vara i svartvit. För att åstadkomma detta så behöver vi något som kallas för justeringslager. och Det hittar vi längst ner i lagerpaletten, bredvid den här cirkeln som är tvådelad. Vi klickar på den och väljer nyans, mättnad eller Hue Saturation på engelska. Då får vi upp en liten palett och så tar vi mättnaden och drar ner den i botten. Då blir hela bilden svartvitt och den har skapat ett nytt lager ovanför vårt färgbildslager. Detta är ett justeringslager. Jag gömmer paletten så länge så att vi ser vad vi håller på med och därefter så väljer jag en pensel. Och en svart förgrundsfärg. När vi har skapat ett justeringslager så skapar den även en lagermask av sig själv. Det är den lilla vita rutan bredvid här. Lagermasken gör att man kan dölja delar av justeringslagret genom att måla med svart färg på det. Den svarta färgen gör att bilden under kommer fram. Vi tar vår pensel och målar på bilen där vi vill att det ska vara i färg. Och Som ni ser, där jag målar kommer färgen tillbaka. Ett bra tips här är att måla konturerna runt bilden lite noggrant och sedan fylla i innehållet. Om det är mycket detaljer så kan man zooma in i bilden. Skulle det vara så att man missar, som ni ser här, att jag har målat för långt, så vänder jag bara på färgerna. Jag klickar på den lilla pilen bredvid här, så att jag har en vit förgrundsfärg och en svart bakgrundsfärg. Och sedan så suddar jag ut det som jag har målat fel. När jag är nöjd så går jag ner hit igen och vänder på färgerna, så att jag har en svart förgrundsfärg och en vit bakgrundsfärg. Och fortsätter måla. Här ser ni att jag har missat igen. Då vänder vi på färgerna och målar tillbaka. När jag har målat runt hela bilen och jag känner mig nöjd så kan vi zooma ut lite grann. Och så tar jag och väljer en större pensel. Jag högerklickar på min mus och väljer en större storlek på penseln. Sedan kan jag ta och fylla i det resterande. Sådär, nu har vi skapat oss en bild där bilen är i färg och bakgrunden är i svartvitt. Om vi tittar i vårt justeringslager som vi har här uppe i masken, så ser vi att vi har en svart kludd och det är där vi har målat med vår svarta färg. Och den svarta färgen gör att bakgrundsbilden lyser igenom. Den här tekniken kan man använda på massa olika sätt och göra jättemycket roliga saker. Och Det är ett bra sätt att lära sig hur lagermasker fungerar också. Lycka till!